88:40 visar klockan och det är slutminuter. Maj leder med 1-0. Ser bänken här, Oskar Hermansson på Slövstedt närmast. Lugn förväntan innan kan bryta ut ett segerjubel här. Björn Kjellin står samlad. Händer inte så mycket. Hässleholm har haft någon chans här. Det var lite nära 1-1, men är lite nervöst ändå såklart. Tre byten har gjorts, inga mer byten. Gustav Hellman som dagens matchhjälte alltså, som fick göra segermålet, eller om det blir segermålet. Stan vill fortfarande få in en kvittering här och John Erlandsson där som petade ut bollen och sidlinjen. Ja, mest nervösa miner än så länge på bänken. Ja, Rickard Göthberg tar hand om bollen. Nu visar klockan 90. Jag vet inte om domarna har lagt till någonting. Där går upp Göthberg upp och tar en boll. Ja, det är Hässleholm kämpar in i det sista för att få in en kvitteringsboll här. Se, Isa Al-Hassan har kommit in i MIF. Håller bollen. Spelar Lidlund Silka. Han som fälls och skapar en frispark. Ser hur minerna och bänkarna är fortfarande väldigt sammanbitet. Vi ser om det kan hända något framåt för Mike. Lydon Silka, stormbollen spelar Momo. Momo vänder upp. Momo. Lörman spelar Daniel Lundqvist som försöker väga tillbaka till Momo. Nej, Slavon slår bort den bollen. Läktaren ser vi. MIFs ordförande Mikael Larsson. Som tackar lite medresta mot alla folk. Det är väl några bilar som åkt ner. Så ser MIF upp. Svagt återtåg direkt på Svartheta. Kommer Mohamed med Abdurrahman. Om han kan komma igen. Abdurrahman spelar Lundqvist och Isal Hassan. Nej, inte ta om avslutningen. Kalle Lindell i Hässleholm som kan rädda. Ja, hur mycket tillägg är det egentligen? 2-10 tillägg nu. Jan Erlandsson rensar bort. Shake. Försöker ta ner bollen men tappar ut bollen. Hässleholm kommer komma till ytterligare ett angrepp. Det blir ingenting av det. Där går det. Nu bryter glädjen upp här. Gratulerar Motala för serieteget. Vad fint det är du. Ettan är klart, Tobias. Grattis. Tackar, tackar. Det är bra, det är roligt. Hur fan. Bra bussresa hem nu, Bonnius. Ja, du får följa med i bussen. Jag kan berätta att Kent i Lindsdal blev 1-4. Det känner du inte till, eller? Jo, jag hade lite nys i alla fall. Här kommer ordförande Mikael Larsson. Så. Ska gå in. Bra göra, han också. Ja. MIF-laget. Precis samlas. Det är en glädjeögon här.
nu så blir det snart en lagbild till papperstidningarna, men vi återkommer.